Jag tror att alla människor har någonting som man förstår rent intuitivt, som man inte behöver tänka så mycket på. Och för mig är glas en av de sakerna som jag har en intuitiv förståelse för. Jag förstår glas, och därför är det ju så roligt att arbeta med glas också. Jag arbetar med ett designuttryck som kombinerar en enkelhet och en noga utvärderad funktionalitet. Det är väldigt viktigt för mig att den som använder mina produkter, mina vinglas till exempel, ska känna att de fungerar väldigt bra, att det är behagligt att använda dem, att de är inte bara tilltalande att se, utan också att man i hanterandet, att de har en känns självklara. Jag tycker att ett mjukt och ganska sensuellt formspråk, det är det som jag tycker bäst om. Jag tycker det hör ihop med glaset. Jag försöker alltid lägga till någonting som är en liten detalj som man kan, som blir lite personlig. Någonting som är utöver kanske det funktionella. När jag var ung och gick på Konstfack så skrev jag ett litet manifest. Och då heter det den poetiska funktionalismen. Och det står jag nog fortfarande för. Att funktionalism, men med det som man kanske inte kan förklara, det poetiska.